verkligen. Och ni måste träffa min chef också. Han älskar fotboll. Ja, ah, vad kul. Han kommer bli så glad för att träffa er. Kom. Så ja, kom igen nu. Jo, du Stig. Backa, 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 backa. Oj, ursäkta. Jag har ju våra fotbollsstjärnor här. Var? Ja, de är här med mig just nu. De skulle jättegärna vilja säga hej till dig om det går bra. Nej! Förlåt, lite pinsamt. Vi går. Han alltid så här otrevlig. Ja,